Jag ska ge ett exempel på ett polynom av andra graden som har två stycken termer. Och här då kan jag ange vilket tal som helst då, eller vilket polynom som helst. Så länge jag har en x kvadrat term här. Jag kan ha vilken koefficient här, den kan vara positiv eller negativ. Vi kan till exempel ha olyckstalet 13 här, så 13x till 2. Och så sen ska jag ha en ytterligare term här. Den kan då antingen vara positiv eller negativ. Vi kan låta den vara negativ. Och här då så sätter jag då en första gradsterm eller en konstantterm. Vill jag göra det enkelt för mig så kan jag ju bara sätta till exempel minus 12. Ett annat exempel är ju att ha minus 7x2. Minus kan vi ta plus och så sen någon x-term. Det där är också exempel på ett polynom av graden 2 som har två stycken termer. Här är det då en term som är en gradsterm och en term som är en gradsterm. Här är det en andra gradsterm och en konstantterm. Men det viktiga är att den här största exponenten det måste vara en 2. Det kan inte vara större, det kan inte vara lägre, det måste vara en två för annars är det inte ett polynom av andra graden.